Så tänkte jag att vi hoppar över på en annan patientkategori som också blir vanligare och vanligare och det är ju infarkterna. Där finns det några stora organisationer som har skrivit en del om det här. Det är ju framförallt American Heart och American Stroke Association som har en förvillande lik förkortning till en annan organisation som vi känner väl igen. Sen finns det motsvarande europeiska strokeorganisationen och Neurocritical Care Society som är ett livaktigt sällskap, amerikanskt sällskap för just de här frågorna. Det här visar ju en stor mediainfarkt, det vi brukar kalla för en malign mediainfarkt som har demarkerats väldigt väl här och där den här infarkten riskerar att trycka på den omgivande friska vävnaden och leda till nya sekundära skador som vi vill förhindra. De vanliga strokepatienterna hamnar ju kanske inte alltid på vare sig intensivvården eller neurointensivvården men just de här patienterna med expansiva infarkter kan behöva det. Om vi tittar bara på de nyaste guidelines som har kommit från just New American Heart som kom redan i januari i år så rekommenderar man då en tidig DT-huvud inom 20 minuter från ankomst till sjukhus. Det är inte så svårt att åstadkomma det numera. Det finns ju datortomografer överallt. Man ska ge tidig intravenös trombolys och direkt endovaskulär behandling i vissa utvalda fall. Man ska intubera och ventilatorbehandla de patienter som är medvetandesänkta eller som har bulbära symptom. Och Man ska sikta på att sänka ett eventuellt förhöjt blodtryck innan man startar intravenös trombolys. Att man sänker det systoliska blodtrycket till under 185 och det diastoliska till under 110. Sen finns det vissa som talar för att man behöver bibehålla ett mapp över 85. Det finns med i New Critical Care Guidelines från 2015. I synnerhet om det är en hemisfärsinfarkt. Och det handlar om, om att sikta på att bevara den friska hjärnan runt omkring den här tryckzonen. Det som är nytt här är att betydligt fler patienter kvalificerar för endovaskulära procedurer upp till 24 timmar efter senaste normala fynd anamnestiskt. Och det här är mycket längre tidsfönster än vad vi haft tidigare. Det är vissa utvalda fall det ska vi komma ihåg och det är neurologerna som avgör vilka som kan lämpas för detta. Och Det var ett par stora studier som visade på effekt här. Men jag tror att det här kommer bli fler patienter som vi kommer behandla endovaskulärt akut för sin stroke. Så att det här ligger i framtiden att man kommer behöva bygga ut den här verksamheten tror jag på samma sätt som man byggde ut PCI-verksamheten för hjärtan för en 20 år sedan. Har det varit strokeinsjuknande betydligt tidigare i förloppet 24-48 timmar tidigare då är det oftast trombylbehandling 160-300 mg. Man kan sänka en akut hypertoni med 15 i systoliskt tryck det bedöms som säkert. I övrigt är det inga stora konstigheter. Patienterna ska vara normoterma och det är oftast 38 grader som man har som cut och man ska ha ett normalt blodsocker. Snäv glykemisk kontroll är inte visat att det är bättre för de här patienterna utan man brukar ha det man kallar för lös kontroll, alltså då mellan 5 och 10 mmol per liter i blodsocker. Det är svårt att veta riktigt varför snäv blodsockerkontroll inte förbättrar, och så kan man förmodligen är det att risken för hypoglykemier tar över. De här guidelines har inte riktigt slagit igenom i svenska guidelines ännu för att de svenska riktlinjerna kom ut precis innan de här i slutet av 2017 för mig. Men det har funnits en debatt om att ta in just det här med att flera patienter kvalificeras för endovaskulära åtgärder ganska snart i våra svenska riktlinjer också. Patienterna med i Antingen storhjärnsinfarkt eller lillhjärnsinfarkt med svullnad då, de bör transporteras till IVA eller niva avdelning Lillhjärnsinfarkter i synnerhet med svullnad de behöver opereras med dekompressiv kanektomi och, och eh, ventrikeldräna ofta. De har bättre outcome än infarkter. Så lillhjärnsinfarkter som är svullna de ska absolut bedömas för en kanektomi. Osmoterapi kan övervägas om patienterna försämras och sen när det gäller Patienter med storhjärnsinfarkter, då är det så att är man under 60 år och har en ensidig mediainfarkt och försämras inom 48 timmar då är rekommendationen hemekaniktomi med dura plastik. Det minskar mortaliteten men det leder till en kvarstående funktionsnedsättning och beroende. Och det finns tre stora studier som har kommit de senaste åren kring det här. Destiny, Decimal och Hamlet. Så bara, vi inte bara kunde fördjupa oss något i. Det man utvärderar då det är funktionsnivån efter att det här har hänt med Modified Ranking Scale och väldigt kortfattat kan man säga att Modified Ranking Scale 3 det är en måttlig funktionsnedsättning, patienten kan ofta gå själv. En Modified Ranking Scale 5 det är en väldigt uttalad funktionsnedsättning, man är sängbunden. Och när man ser och jämför då konservativ behandling med dekompressiv kirurgi för alla de här konservativ behandling dekompressiv behandlingarna så kan man se att förstås dödligheten har minskat påtagligt i, när man opererar dem. Den röda stapeln minskar i alla tre studierna. Och vi har en metaanalys längst ner här och man ser tydligt att dödligheten har minskat. Men, eh, och, och Modified ranking scale 2 har faktiskt också ökat men det har även de andra grupperna gjort och framförallt har den här MRS4 ökat lite grann. Va? Så att, um, de, det sker till priset av att man får fler patienter med uttalad funktionsnedsättning men man får också de som klarar sig ganska bra, MRS 2 och MRS 3. Och framförallt har man en tydlig mortalitetssänkning. Um, så att det har gjort att man rekommenderar det här på just yngre patienter. Men man bör kommunicera det här med patienten eller patientens anhöriga innan. Och på något sätt kanske diskutera om det här är någonting som de kan tänka sig att leva med. Eller inte. Det kan bli ett ganska svårt beslut förstås. Men, men man minskar mortaliteten, det är ganska tydligt. Detta då att jämföra med dekompressiva kompressiva som vi pratar om på traumapatienter. Där vi inte alls ser samma tydliga överlevnadsvinst utan det blir betydligt fler patienter med svår funktionsnedsättning vid dekompressiv hemokranaktomi efter trauma. Ja, så genomför dekompressiv hemikariektomi tid innan irreversibla skador uppstår. Det brukar innebära att om vi har en patient med malign mediainfarkt som ligger på neurologisk vårdavdelning, då ska de tas till IVA om de börjar sjunka från RLS2 -GC13, va? och GCS13 och börjar krokna lite mer innan de blåser upp sin pupill, innan de får en malign ICP stegring. Det gäller ju att bevara det omgivande friska parankymet. Så att jag tror att nyckeln till att inte få dåliga siffror i den här sammanställningen det är att göra den här dekompressiva hemikariektomin i tid. Patienterna ska i övrigt ha DVT-profylax med pneumatiska stövlar och lågmolekylär teparin, inga konstigheter. Vi ska undvika intravenös glukos och intermediär glukoskontroll är bäst, det är samma sak som för stroke-reklinerna i övrigt. MAP över 85 om man inte har någon blödning, kanske. Hålla systoliskt blodtryck över under 120, kanske. Man ska avstå från steroider och barbiturater, det är ganska tydligt. Och hypotermi kan övervägas om hemikrinektomi inte är möjligt. Då ska man komma ihåg att om det inte är möjligt då är det en patientkategori som är väldigt sjuk så att då kan man undra om hypotami har någon nettonytta. Om vi tittar lite grann på spontana ICH då, som är en väldigt liten patientkategori i det här sammanhanget då brukar man ändå säga utifrån de senaste riktlinjerna här att en akut blodtryckssänkning av de här hypertensiva patienterna, de är nästan alltid hypertensiva, till ett blodtryck på 140 det bedöms som säkert. I övrigt är det inga stora skillnader. De ska också ha pneumatiska tryckstövlar mot DVT och man ska undvika hypoglykemi hypo, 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 och hyperglykemi och kramper ska förstås behandlas. Men man ska vårda dem på IVA eller på en dedikerad strokenhet så att man kan överväga utrymning på de här patienterna. För generellt är det så att om hematomet går ut till hjärnans yta då brukar de kvalificera sig för utrymning. Jag tänkte vi kan dra en liten kort praktika så som jag tänker kring de här patienterna i det tidiga skedet och så kan vi ta ett frågor sen om det. När det gäller luftväg då så intubera före transport om man har risk för oskyddad luftväg eller hypoventilation. Va? Så att en medvetandesänkt patient, eh, kraftigt medvetandesänkt eller lätt medvetandesänkt som har försämrats eller om man har lång transportväg, då behöver man säkra luftvägen. Argumentet att man måste väcka dem för status på neurokirurgisk klinik det, det är inte så tungt vägande. Va? Utan är det så att ni känner att de här inte är stabila för att transporteras utan att vara intuberade, då ska de intuberas. Man kan väcka för status även om man har en tub i halsen, det går jättebra. Intubera på säkrast möjliga sätt som man känner sig trygg med. Inga konstigheter som man aldrig gör annars, då blir det bara tokigt. Undvik blodtrycksfall förstås och hypoxi induktion. De här siffrorna med systoliskt blodtryck under 90 och saturation under 90, det är ju taget från stora retrospektiva analyser. Det betyder inte att det räcker att ha systoliskt blodtryck på 90 och en saturation på 90 utan det visar bara att är det sämre än så då, då är det mycket sämre outcome. Har man en så ska man förstås ha en krage och bimanuell manuell fixation plus oftast videolaryngoskop. Gärna tärnål för intubation och det avsändande läkare som är ansvarig och beslutsmässig. Så jag mig liksom, trygga med att det är ni som bestämmer det här. Respiration, ja VKTS är standard på de ICP-instabila, man ska ha kapnograf förstås på alla patienter. Vi brukar vilja behålla PO2 över 10, mellan 10 och 15. Finns ingen vinst att gå högre. PCO2, lätt hyperventilation då, kan vara rimligt 4,8 till 5,5. Hyperventilation egentligen bara om man har kommit överens om det och det är oftast på de patienterna som ska transporteras direkt till neurooperation. En hypoxi ger som alltså en vasodilatation är rätt tidigt så det gäller att inte hamna där va? för att då ökar man få ett, riskerar man att få ett höjt blodflöde och ett ökat ICP. Medan hyperoxi kan leda till en vasokonstruktion också, det är framförallt i den friska delen av hjärnan så det har kanske inte jättestor betydelse men det har annars andra sidan ingen nytta heller så att det räcker med 15 po 2 På traumapatienterna, ja då kan man fundera lite grann vad är det för eller på, på, när det gäller blodtryck då, så är på traumapatienterna så tycker jag att det kan vara rimligt att hålla sig till ett mapp kanske över 90 eller i alla fall 80 va, till dess man har en ICP-mätare. Man försöker försöka tänka lite praktiskt så här. Vi, vi vill ha ett CPP över 60, vi vet inte vad vi har för ICP, det är den okända faktorn här. Ja, men då får vi sikta på ett mappvärde som täcker in den här okända faktorn och då kanske 90 är en bra målvärde att hålla sig till. Och traumapatienterna har sällan ett lågt blodtryck utan de har, ligger oftast över det spontant. Infarktpatienterna, där vill vi hålla ett blodtryck under 185 till 220 systoliskt men gärna mapp över 85. På Subarak-patienterna så har vi blodtrycksgränsen lite lägre för att undvika att de reblöder. och på ICH-patienterna så kan vi sänka blodtrycket till omkring 140. Det är ju det höga blodtrycket som har orsakat ich oftast ofta så att av den anledningen vill man ju oftast gärna sänka blodtrycket ganska snabbt. Men i teorin är det så att man hade velat sänka blodtrycket precis när blödningen uppstår. Snabba förändringar i blodtrycket det kan riskera i kemi, så det ska man vara försiktig med. Vasopressorer. ja noradrenalin, efedrin, Vasopressin. vanligt att vi använder och inotropa läkemedel, dobutamin, adrenalin ibland, levosimendan, mylrenon. Vi har dåliga erfarenheter av felnylefrin. Vi har sett en del patienter som har slocknat helt i sitt cerebrala blodflöde på höga doser fenylefrin så vi är väldigt försiktiga med det här. Det finns inte några tydliga rekommendationer annat än att noradrenalin finns publicerat i en del rekommendationer som den kanske mest förutsägbara drogen ändå. Nitro brukar man oftast avstå från också för att det kanske har en vasodilaterande effekt. När det gäller vätskor så vill vi upprätthålla serummoliditet under 320, ett kanske lite högre natrium än vanligt, dock inte över 160. Kristalloider då är ju, var det värst var värst vad det rusar här, kristalloider då är det ju så att vi gärna ger plasmalyt för att inte riskera att få en hyponatremi. Kolloider här är att inte sätta inom kursivt eller parentes för här kan man verkligen fundera numera om vi vågar hjälpa min till de här i ett tidigt skede förmodligen inte. Ritocyt-koncentrat om det behövs utifrån Hb-värdet och glukos brukar bli ett underhåll för de här patienterna ganska snart. Hemoglobin, ja där kan man undra också över 100 kanske över 100 om man använder sig av lunda Lundakonceptet senare. Och när det gäller kroppstemperatur så ska vi undvika feber förstås och då är kanske febergränsen omkring 38. Så det leder ofta till att alla får paracetamol och vi kyler dem aktivt om det behövs. Inte under transporten förstås men när de väl har landat på NIVA. Och när det gäller blodsocker så har vi ganska lösa gränser får man säga mellan 5 och 10 eftersträvande glykemi, men undvik, in, undvik hypoglykemi. Och var väldigt vaksam på kramper och behandla det tidigt för att annars skruvar de upp sitt cerebrala metabola behov väldigt snabbt.